Hej Mikael. Hej Mikael. Hej. Mycket frågor idag sa du. Det var nästan så du blev svettig. Ja, ja, du fick precis. Lite parfym på dig. Ja, ja, lite grann. Ja, det kanske kan behövas nu så här. Ja. Artrosbakott, minivarianten. Vad är det vi pratar om? Artros är alltså inte förslitning som många tror av en led av brosket. Utan det är en ökad nedbrytning och förstörelse av det brosk som vi har i lederna. Brosk måste vi ha för att lederna ska röra sig lätt. Men när man har en ökad nedbrytning så får man problem. Och man vet liksom inte riktigt varför det blir så här. I vissa fall vet man det vad det gäller övervikt, idrottsskador och sånt. Men det är grunden för det hela. Och den sista vägen är operation som du ska göra på måndag och den kan man följa i TV4. Men du förespråkar annat före dess. Ja, verkligen. Och det är ju en av... Så vi kanske kan börja direkt här. Ja. Med Kristina. Dr. Mikael skriver hon är 55 år, har lätt artros bilateralt i knäna sedan 4 år tillbaka. Började nästan direkt med vattenjumpa och sjukgymnastik och med träningen så har det blivit bättre. Inte helt symptomfri, men det har blivit betydligt bättre. Ja. I Sverige har vi någonting som kallas för artrosskola. Det här, jag har fått flera propåer. Ja, men varför pratar ni bara operationer? Är det enda lösningen? Nej, det är det verkligen inte. Utan alltså, det är kanske bara i 10-15% av fallen som det går så långt och i ett sent skede att man, när det inte finns något annat att göra. Men att, alltså, återigen, fysisk aktivitet, träning, allt som går är bra. Har man svår belastningssmärta, kanske överviktig och sådär, då är vattenjumpa bra. Det finns ju, man måste komma ihåg, och det gör även jag. En operation är en operation. Det finns risk för att det blir tok med narkosen. Och det finns risk att man får infektioner, att resultatet inte blir bra. Det är inte bara, man står ju som inte vid dörröppningen och kastar in en ny led. Utan det är förenat med kända komplikationer och trassel. Så att innan man kommer så långt, alltså, då så en på tio då, så finns det väldigt mycket annat att göra. Och det ska man tänka sig för. Så träning och vet man då att man har diagnosen artros, då är det också väldigt bra. För då kan man faktiskt träna när det gör lite ont. Det har jag själv gjort. Det är inget farligt. För att då vet jag vad det är. En artrosled mår inte dåligt av att träna även fast det gör ont. Hur vet man om man har artros? Det är typisk sjukdomshistoria och en enkel slätröntgen. Basal röntgen, så får man diagnosen. Och det kan man reda ut på vårdcentralen. Tack. Här frågar Anna nämligen att hon har fått en stelhet i leden till ena stortån där hallucis valgus brukar sitta sedan 3 år tillbaka. Det gör ont när hon har höga klackar, alltså när vinkeln i leden blir böjd. Strålar ut i vaden, leden är svullen, får även ont efter långa promenader i platta skor. Ja, precis. Kan det vara artros egentligen, huvudfrågan? Ja, jättevanligt. Vi hade tänkt att visa det där, men vi kan nöja oss så här. Och här har vi den. Som av en slump. Ja. Så kan man se här att det här är ett problem här. Och i stortåns bas. Och där böjer man. Tänk er vi gör så här. Tänk er en högklackad sko på den här. Och det är rörelsen i leden som gör att man har ont. Alltså det finns även här. Hallux valgus är den snea. Hallux rigidus är den stela. Och som man har problem med. Då kan man operera in en liten skruv. Det kan göras ganska enkelt. Då blir leden stel och smärtfri. Hur ont gör det att ha artros? Det molar hela tiden. Och det blir liksom inte bra. Vi har en skattningsskala 0-10. Jag kan ha så där 3-4. Har jag sprungit vid något hjärtstillestånd eller något liknande, då har jag 4-5 efter det. Och så svullnar det där efter vi har sprungit kanske bara 100 meter. Det är inte så att det kommer liksom efteråt och så molar det där en dag. Så att det är besvärligt. Man blir liksom aldrig nöjd. Du sa att det går inte över. Då frågar jag och Bengt 72 års vägnar. Jag fick diagnosen artros på flera ställen i nacken för ett år sedan. Jag känner nu inte nästan någonting. Det var värre då. Kan artros gå över? Nej, men han har blivit stel och orörlig. Men artrosen, det vill säga att har brosket kommit tillbaka igen? Nej, det har det inte. Det är bara att du har blivit stelare. Och ibland blir det så att man får till och med benpålagringar så att man förlorar rörlighet. Men då försvinner verken. Förlorar man rörlighet i nacken gör det inte så mycket. Man får en liten mer sån här hållning. Förlorar man rörligheten i knät, då kan man ju inte se. Då är det liksom, eller i höften till exempel. Va? Det typiska höftpatienter, att man får en framåtlutning och inte kan titta upp och går och tittar i backen. Mm. Och då har det mycket större effekter. Men nej, den går inte över. Mm. Men det är många som skriver om klackskor. Paula Lind skriver också att kan man operera artros i stortåleden så att man kan ha skor med klack igen?
Ja, alltså det, ja, man kan ju det. Det är ju lustigt. Jag vill bara visa vad folk undrar över. Det är mycket sådana frågor. Mycket sådana frågor. Ja. Hur kan jag ha med skorna och det här? Och det är ett ganska vanligt problem. Alltså både hallux valgus och där hallux rigidus. Då, mm. om man vill. Men, och det gör ont som fastande där. Ja. Men det man gör, man ger sig, är operationsindikationen stark om det gäller högpumps? Nej. Utan det man vill ha är, det är ju vilosmärta, eller vill ha, för att man ska fundera över operation. Då måste man ha större problem än bara ett skoproblem. Men ja, det går. Och det man gör är att man sätter ihop leden så att den blir stel. Mm. Man förlorar rörligheten och blir smärtfri. Lindrar det att hålla en led med artros varm? Inbilla mig det ibland, säger Carolina. Kan värme förebygga om man har det i släkten? Ja, nej, det kan inte förebygga. Nej. En del tycker att det är lite skönt att lindra för stunden bara. Har ingen effekt på artrosutvecklingen alls. Den här är den där, tror jag. Vill du ha? Är det sista 40 sekunder, hinner ja. Du det? Ja då. Högersida axelbesvär har smärta ungefär ett halvt år. Vart hos läkaren och säger att jag har artros. Smärtlindrande medel och sjukgymnastik, men inget har hjälpt mig. Finns det någon medicin mot artros? Jag är 45. Jättemycket frågor om det här. Och då kommer vi till tuppkamsolja eller hyaluronsyra som är samma sak. Naturligt förekommande. Sprutar man in i det leden så blir det ju bättre. Eller glukosamin, det är de två stora. Det finns inga bra studier för det här. Det är inte riktigt ens läkemedel. Kan i vissa fall vara symptomlindrande, precis som kortison kan, lite grann. Men påverkar inte artrosens utveckling. Så är det. Tack för det, Mikael. Mycket mer av Mikael på måndag. Då ska han operera sin artros i knät och vi får följa med och ni får följa med.